Ja. Är ni beredda? Ja. Jag är bög! Det är uppe på den. Nej, sluta. Sluta! Det är uppe på den. Vi kommer alla höra att vi lyssnar på Håkan Hellström. Va? Nej, inte på den. Inte på den. Ta ut gissan nu. Sluta film. Nej, nu får du ta det igen. Men nu räcker det.